måste spela på dig. Det var bättre förr. Vad säger du? Jag sa det var bättre förr. Vad sa? Det var bättre förr. Jag tycker du sa något dumt om mig. Jag sa det var bättre förr. Vad säger du? Det var bättre förr! Jaha! Vad fan säger du? Det var bättre förr! Det är bättre nu. Aj! Jag tyckte du sa sug min kuk. Jag sa det var bättre nu. Vad sa? Det är bättre nu. Vad sa du? Det är bättre nu. Vad fan säger du? Det är bättre nu. Vad fan säger du? Nej, nu jävlar!